tänkte jag göra en chitchat get ready with me. Alltså helt enkelt att ni kan göra er ordning med mig nu när jag sminkar mig. Så jag har alla mina sminkprodukter framför mig. Och jag tänkte börja måla mitt ansikte. Så kan ni göra det samtidigt. Eller bara titta. Eller inte titta. Ni är väldigt själv. Så det jag alltid börjar med är primer. Och det här är en från Smashbox. Det är deras Photo Finish Primer Water. Så det är en primer i sprayform. Som man bara sprayar i ansiktet. Efter den har sjunkit in lite så går jag direkt in på med foundation. Och just nu använder jag Isadoras Wake Up Makeup. SPF 20 är i den, inte för att det behövs nu. Och det här är färgen 02 Sand och jag tror att den är lite ljus för mig. Nej, det tror jag inte nu när jag kollar på mig själv i kameran så är jag vit. Så jag tror inte att den kan vara för ljus för mig. Foundation då som sagt. Kommer använda den med en Sigma-borste. Det här är Flat Kabuki F80. Så tar jag bara pump på borsten typ för att jag orkar inte kladda ner händerna. Så jag bara duttar ut den här lite över ansiktet. Och börjar blanda in. Jag vet inte riktigt vad jag ska prata om i den här videon för att jag håller på att spela in en vlogg. Nu samtidigt som jag, eller inte nu då, men alltså idag så spelar jag in en vlogg. Så att jag pratar liksom i vloggen om vad som, alltså vad jag skriver idag och så. Så att, och jag vill inte sitta och upprepa mig själv, alltså säga samma sak i den här videon som jag gör i vloggen. För att många av er kommer säkert se båda de videorna. Så jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på. Jag har jullov i alla fall nu, vilket är så jävla gött. Jag fick det i fredags, som jag tror att majoriteten fick. Men jag vet att det är några som typ får tisdag. Vi fick i alla fall i fredags och börja på en torsdag. Jätteonödigt. Men jag tror vi börjar typ den 8:e. Kan det vara så? Jag vet inte. Jag tänker inte hålla på att tänka på när vi börjar nu, när vi precis har fått lov. Planer för lovet då. Jag tror jag sa det i min bakvideo. Och det är roligt att ni gillade bakvideon. Det var många som skrev att jag kanske ska göra en till där jag inte är så stressad. Och det ska jag absolut göra. Jag funderar på att ha typ en matvecka också. Det skulle vara jättekul, tycker jag. För att jag, alltså jag gillar att laga mat och baka och så, men jag är inte bra på det. Men det är typ det som är kul. Så ni får kommentera om ni har några recept eller någonting ni vill att jag ska ge mig på. Och skriv också om ni skulle vara intresserade av en matvecka. Sen vet jag att det är många som vill ha vloggar och det kommer. Som sagt så spelar jag in den redan idag. Första dagen på jullovet. Jag kommer inte säga typ så här, jag kommer vlogga hela jullovet. För det vet jag att jag inte kommer. För att jag vill hinna ha jullov också. Alltså förstår ni, om jag ska jobba och göra videos varje dag hela lovet så blir det inte så mycket lov. Jag måste ha lite tid att bara slappna av och bara vara också. Men jag ska göra så mycket jag kan, absolut. Och just det, jag använder, den här är jättekladdig nu, men jag använder Collection, Lasting Perfection, texten har gått bort, men jag tror den heter så. Concealer. Kommer jag nog längre med mina planer för jullovet? Nej. Nej, men det var det jag skulle komma till, att jag sa i min bakvideo att jag inte har någonting planerat, och det har jag väl fortfarande inte. Men det tycker jag bara är skönt. William kommer hem idag. Det säger jag i min vlogg. Att jag och mamma ska åka till Falun nu idag och hämta hem William. Och han ska förhoppningsvis vara hemma ända till den 27. Så länge har vi aldrig haft han hemma typ. Så det är kul. Ska försöka få med han på en video. Så kommentera förslagen ner om jag får med William. Vad vill ni se? Jag har gjort så jäkla många typ Q&As och så att jag är lite trött på det. Jag vill göra något roligt, något nytt, något kul med han. Så om ni har typ någon challenge eller någon, jag vet inte vad som helst, något kul ni vill se oss göra, kommentera. Nu sätter jag bara concealer under ögonen med mitt Urban Decay D-Slick Mattifying Powder. För att det är transparent och jag vill inte ändra färgen på concealer under ögonen. Det är därför jag använder transparent puder där. Sen i resten av ansiktet kommer jag använda ett från Isadora. Det här är deras Velvet Touch Compact Powder. I färgen 11 Soft Mist. Det är bara ett jätteenkelt vanligt puder. Men jag tycker det funkar bra. Jag har haft det här jättelänge men jag har glömt bort det. Sen hittade jag det i lådan typ förra veckan. Och
Jag gillar det. Det ger liksom lite täckning. Samtidigt som det håller mig ganska matt. Nu är inte jag den som blir jätteoilig. Alltså jag är jättesvårt att säga det ordet. Oljig. Heller. Jag har mer torr hud, men det är nice. Jag märker nu att jag inte har några örhängen i. Jag måste fixa det. Nu får ni se mina snygga shorts också. Jag har på mig mina sovshorts. Ja, var jag klar med pudret eller? Jo, men det var jag. Då går vi på ögonbryn. Jag hatar ögonbryn, eller jag hatar mina ögonbryn. De är så... är så dåliga. De är så tunna och då går det inte att göra någonting med dem typ. Men jag kämpar på. Jag har ju slut på min Anastasia Browies. Jag ska köpa en ny. Så att under tiden får jag använda en från W7. Den här tror jag kostar typ så här 20 spänn. Brow Twister. Men alltså jag har typ fått den att funka halvt. Men Anastasia Browies är oslagbar. Sen nu går jag på med ett brow powder. Det här är från Anastasia. I färgen Taupe. Brow powder duo. Så använder jag den ljusaste färgen med den. Snedställ liten ögonbrynsborste. Vad var jag skulle säga? Jag har sån sjuk typ musiktorka. Alltså jag har alltid varit jätte så här, alltså snabb med, liksom, så här, med all ny musik och typ jag uppdaterar min lista jämt. Jag kan länka min lista ner i beskrivningen om ni vill. Alltså jag pratar om Spotify-listan nu. Men alltså nu, jag hittar inga nya låtar. Och det är helt dött, jag tröttnar på typ allt på min lista. Så nu har jag börjat lyssna på en annan lista jag har som heter Old But Gold. Och den har jag börjat säga massa gamla låtar på. Så nu har jag börjat liksom massa gamla låtar för att jag tycker inte att det kommer några nya som är bra. Så ni får hjälpa mig lite. Antingen så länkar ni en lista där ni har liksom så här ny fräsch musik. Eller så... kan ni gärna skriva lite så här gamla goa låtar som jag kan lägga till på min Old But Gold-lista för att jag har ingenting emot att lyssna på gammal musik. Ja, mina ögonbryn blir inte bättre än så. Nu till det viktigaste steget i sminkningen för mig. Vad heter det? Bronzer. Solpuder. Jag använder det här ganska mycket. Alltså, ni... som vet att jag... va? Ni vet säkert att jag älskar bronzer. Jag öser på mig bronzer för att jag tycker att det är fint. Och jag gillar inte mig själv blek. Så då fejkar jag med bronzer istället för sola hålla på. Och typ hålla på med brunt och sol för det tycker jag är så jävla jobbigt. Jag pallar inte det. Så då använder jag ett bronzing powder från Makiage. Det här är i färgen Sunkissed. Och det är ganska typ så här halvvarm bronzer. Och den kommer jag applicera med en Zoeva 127 Sheer Chic Brush. Vad är klockan? Nu köpte jag två biljetter till oss till Darin din, 17 februari. Darin? Ja, på konserthusen onsdag kväll. Jag vill inte gå på Darin. Men gud vad mysigt. Och gå och lyssna på när han sjunger. Men en onsdag Darin? Kväll. Ja, inte han bra han. Nej. En onsdag kväll på konserthuset, du och jag. Jag är en vanlig onsdag. Nej. Jo, men jag har redan köpt. Jag lyssnar inte på Darin. Men nu gör jag det. Kan du någon annan låt här? Ja. Ja, jag ska tydligen gå på Darin. Så här, mamma frågade inte mig innan, hon bara, Lindu ska med. Okej, visst. Behöver inte kolla om jag hade någonting annat planerat. Nej, jag ska gå på Darin. Skitbra. Alltså jag måste kolla om jag läser min blogg. Jag vet inte hur många som vet det, men jag bloggar ju samtidigt som jag håller på med YouTube. Och jag vet liksom inte typ så här vilka som... läser bloggen och vilka som kollar. Alltså jag kan ju se statistiken att jag har ju mer prenumeranter på YouTube än jag har läsare på bloggen. Men det jag försöker komma fram till är att jag vill veta om ni YouTube-tittare läser min blogg. Eller om bloggläsarna är från någon annanstans.
Min blogg heter då linalbo.se, den står alltid länkad i beskrivningen om ni undrar. Nu till det sista, rouge. Det här är The Balm's Fratboy Blush. Det här är en av mina favoritrouger. Jag har haft typ 3 stycken, men de 2 innan har haft sönder, inte gjort slut på. Den är väldigt pigmenterad, så man behöver inte alls mycket. Sådär. Det var då allt för mig idag. Vi får se om den här videon kommer upp innan vloggen. Jag vet inte riktigt hur det blir. Men om vloggen är ute så se till att kika på den. Så får ni se vad jag har haft för mig idag. Annars så kommer vloggen alldeles strax. Så får ni kolla på den när den kommer ut. Och så får ni ha det jättebra. Hoppas ni får en bra start på ert jullov, ni som har fått jullov. Annars, till er andra, så kämpa på sista. Så hörs vi i nästa video. Puss och kram!